Ja, han har väl hört historien om gubben Scrooge? Nej, det var rakt inte. Vad skulle det vara för historia? Jo, det var så här att en gång för mycket länge sedan. Ja, det var på självaste julafton. Det var en kall och grå vinterdag. Ja, precis som den här. Precis som den här. Dimman låg så tjock att husen, de såg ut som spökslott. Gubben Scrooge satt på sitt kontor och räknade pengar. 4, 5, 6 och 50. Allting medan han höll ett vakande öga på sin bokhållare, Bob Cratchit. Den stackars Cratchit frös så han skakade. Samtidigt försökte han skriva några brev. Ja, men då lade den här Scrooge några fler kol på brasan, kan man tänka. Ja, det hade man ju kunnat tänka sig, men nej, det gjorde inte Scrooge. Nej, han var för snål och elak. Och girig och grinig och gniden. Precis som hans kompanjon Jacob Marley, som död i många år. Det har död som en dörrspik. Ja, och skylten med Marley och Scrooge. Ja, den lät Scrooge hänga kvar. Han hade inte brytt sig om att ta ner den. Nej, han var alldeles för snål för det. Ja, så han lät den som sagt hänga kvar. Intressant. Stopp! Fortsättningen då? Vad händer sen?